Hej och välkommen till Sledtracks TV. Idag befinner jag mig nere i Östersund på Articats huvudkontor och bredvid mig så är Johan Eliasson som är säljdirektör för Articat. Jajamän. Hörru du, vad står vi bredvid för maskin nu? Ja, men nu står vi bredvid en M858 146, en Snowpro. Det här är ju bland det hetare i år. Våra nya 858 CTK-motor. Vi har AC5 stötdämparna. Så att, jag skulle säga, det här båda gott inför vintern. I alla fall för dig. Ja, men det gör det. Och som jag har sagt tidigare så körde vi den här under snowshootern i våras i USA. Och det känns som en jäkligt busig maskin. Och få prova den här på hemmaplan känns ju sjukt roligt. Men du Johan, det här är, du berättade att det är ett bra dämparpaket och liksom en bra grundmaskin som är egentligen komplett. Trots det så vet ju du att jag har en liten fetisch. Jag vill ju som gärna personifiera mina maskiner. Så att vi ska ju faktiskt montera på lite tillbehör idag. Lite. Articat har ju kommit med en ganska bra serie med bland annat väskor och så vidare som är framtagen till Catalysten. Ja. Så vad tycker du? Ska vi ta och titta lite närmare på produkterna? Eller? Absolut. Vi kör! Vi går. Nu har vi tagit upp produkterna här ur kartongen och först och främst så står vi bredvid Garmins G8-displayen. Den här är ju glödhet. Alla i branschen surrar om den här displayen inför den här säsongen. Och när vi just tittar på Garmin så är de väldigt kända för deras friluftskartor och även för oss jägare. Jag jagar själv och jag kör med Garmins produkter här. De gör riktigt bra grejer. Men Johan, om du vill lyfta några keypoints på den här, vad ser du mest fram emot när den kommer till skotersvängen och ha här? Alltså för oss på Articat så är det ett stort steg. Det här är ju som sagt nya Garmin G8 och den sitter på utvalda modeller. Det här är ett steg i rätt riktning och det här är ju bland det bästa när det kommer till GPSer. Och det som är bästa är att Garmin har funnits så länge. De är väl etablerade på marknaden. Det finns kartor. Så när den här kommer, då är kartorna klar. Du kan ladda in skoterskartor. Du kan till och med välja waypoints för skoterleder. Så att det här är ett färdigt koncept. Det här är ingenting att vi ska försöka oss fram, utan det här är klart från början. Så att den här ska vi montera och det kommer bli jäkligt spännande att se vad du tycker om det. Och det roliga kan vi ju nämna då för våra tittare att jag har ju köpt en Snowpro. Ja. Men även fast du har en Snowpro så kan du ju eftermontera den. Exakt, du har lilla mätaren Sportgage som sitter standard. Helt rätt. Men jag tänkte ju först att okej, fine. Jag tar min originalhuv och så tar jag och fräser ut den. Men då hade vi lite dialog jag och du. Och det visade sig att köpa en färdig huv, det var ju faktiskt ganska fördelaktigt. Ja, men absolut. Fördelaktigt. Det här kostar strax över 2000 kronor för ny huv. Du kan absolut skära upp hålet själv och sätta in displayen, men jag tror inte det är så stadigt på hand. Det blir lite halvvingligt, så att det är bättre att köpa en huv, montera den, det ser snyggare ut, plus säljer du skotern och vill behålla displayen för en annan skoter. Sätt tillbaka originalhuven, du kan spara den. Så att det här är helt klart ett mervärde i. Ja, men det håller jag med om. Det håller jag med om. Sen jag är ju svag för skrikande grönt. Så när vi tittar fram till så ska vi byta ut den svarta frontbågen. Och så till och från händer att jag kramas lite grann med något träd och sånt. Den här förstärkta då, vad är det? Det här kommer ju hjälpa dig. Jag förstår att du gillar attackbjörkarna. Så att det är inte bara snyggt, utan det underlättar även och kanske se till att plasten inte skadas så mycket. Ja. Så det är en billig försäkring. Ja, klokt. Vidare då? Vidare, fotsteg. Du vill ju liksom göra den här lite mer personlig. Våra fotsteg som var original är jättebra med bra genomsläpp på snön och så vidare. Men mycket vill ha mer. Du vill ha mera grönt på maskinen. Så det här är nästa steg. Så det här är ett par riktiga schyssta running boards i samma färg som skotern. Kommer styva upp chassi lite mer. Du som gillar kanske lite hopp och studs också kommer märka av att det här är stabilare. Precis, för det här är aluminium. Fotsteg kontra originalen som är? Kontra fiberkomposit. Ja. Så nej, det här kommer bli spännande att montera. Du kommer märka skillnad. Och sen jag vet det var många som pratade om när jag var väg på snowshooten i våras. Om attach-systemet. Och vi har tagit en ganska stor väska där. Vilken modell är det här då? Det här är alltså våra Mountain Pack, den största. Jag vet att du gillar fika. Ja. Så vi tänkte att vi monterar den här på det befintliga attach-systemet. Ja. Så får ni se hur det ser ut efter det. Ja.
Och den här är förberedd då. Dels för att få med liksom extra kläder ut. Du kanske kan ta med lite enklare verktyg. Men sen så är det även förberedd för spade, va? Spade, absolut. Och sen är det ju så enkelt så att du bara öppnar så här, så har du ju under olika fack ifall du kanske behöver ha något papper, telefon, vad vet jag, något som ska skyddas från väta. Ja. Så, men det kan vi kolla mer på sen när vi sitter på maskinen. Ja, men det låter väl klokt. Och sist men inte minst, det man bör ha till alla maskiner. Olja bör du ha och ska ha. Olja måste vi ha. Så den är värd allt. Men sen är det ju även en extra variatorrem. Ja. Mest troligt så kommer det inte hända att du behöver byta den här. Men det är bra att ha med igen. Och vi kommer visa vart den sitter på maskinen. Så det är enkelt att hitta den och kan ta fram den. Ja. Alltså nu, jag känner mig sjukt peppad på att börja få på de här grejerna på maskinen. Så vi börjar få den till våran egen. Ska vi börja montera det? Absolut, vi kör igång. Tjena! Men tjenare Henke! Tjena! Fin besök från Speedshop! Jajamän! Ja, jag hörde att ni behövde lite experthjälp. Klart, det är därför jag kom hit. Vad Jajamän. kul! Ja men som du vet då kanske så ska vi utrusta min långtestmaskin med lite tillbehör. Och nu har vi har gjort i ordning nya huvuden med G8-displayen på den här Snowpro. Och nu ska vi börja med frontbågen. Men alltså du, för de som inte känner dig. Du äger och driver Speedshopen. Du är grön i blodådrorna sedan gammal. Jajamän. Hur verkar det för er då? Är det bra tryck på Catalyst? Jag tycker att det är jättebra tryck. Det är superbra alltså. Folk ringer ju hela tiden och är både intresserade och vill komma och känna och klämma. Ja. Men vad är du mest peppad på inför den här säsongen då? Ja, men det är ju nya 858 såklart. Ja. Och G8-mätaren. Det blir som ett bra koncept hela grejen. Ett bra paket. Ja. Ja, men jag håller med. Men du är liksom redo att hugga i och hjälpa till? Eller? Jajamän. Men grymt. Vi kör på. Vi börjar med frontbågen. Ja. Yes! Du Johan, men Henke fortsätter skruva lite grann på den här maskinen. Kan vi titta på lite tillbehör som är på Rioten här? Vad har vi på den här? Absolut. Helt fabriksny. Så ser den här lite halvsport ut. Ja. Nu däremot så ser den ut som en fullblodstouring nästan. Ja, det känns mer som en touringmaskin. Ja, det här är ju som crossover-segmentet. Men om vi börjar framifrån så har vi ju en annan frontbåge. Samma som är på Snowpro. Exakt. Ja. Har vi satt på det här är en högruta som vi säger, men det här är medium. Det finns ju en som är ännu högre också, så vi har 2 olika högrutor där. Går vi vidare bak så har vi ju nya dubbeldynan som också funkar med attachfäste. Så du klickar i den. Det är några små fästen du nitar fast i tunneln för att få det riktigt säkert, men du använder samma snabbfäste i fast den. Smidigt. Bakom den går det även också att ha en väska. Ja. På samma attachfäste. Och sen sist men inte minst har vi monterat på dragkrok. Så att där kan man säga att det här är en Riot i grund och botten, men den är utrustad till en familjetouring. Absolut. Och sen, när du inte vill ha med dig familjen, klicka bara av grejerna. Så har du helt plötsligt din sportiga crossover-maskin igen. Ja, det låter ju skitsmidigt. Men jag ser mountain-modellen som jag har här bredvid, den har en ganska rejäl väska bak. Den här ser ut att sitta rätt bra. Det ser nästan ut som original.
Det är det nästan. Det här är ju då en helt standard mounting cat. Det enda vi har satt på är ju en tillbehörslåda. Ja. Det här är ju inte vår egen utan den tillverkas av Gele. Ja. Och det som är lite speciellt med den här dock är ju att den har originalfästen. Så den här passar ju direkt på attachfästena. Så när du köper den här lådan, köper du till de här fästena och monterar, då funkar den och bara klicka i. Som vanligt i våra egna fästen. Som ser ut så här då. Check! Smidigt. Så tycker man liksom att väskorna som Arctic tillhandahåller själv blir lite för små. Så kan man köpa eftermarknadsprodukter med och montera på Arctics egna fästen. Absolut. Sen har vi ju märkt det att på helgen då kanske ut med polarna och kör lössnö. Och sen kanske på söndagen när det börjar på slappna av lite, ska du ut med kidsen, du tar med lite ved, lite grillkorv. Då är det lättare att bara haka på en låda. Ja, så det finns tillbehör att anpassa efter det du vill göra. Sjukt smidigt. Men du, även om nu Henke verkar vara ett proffs, jag tycker det går lite långsamt. Vi går och fortsätter och hjälpa honom, eller hur? Ja. Men du Johan, nu börjar vi som vara färdig med den här. Jajamän! Vad har vi gjort då? Kort och gott kan vi dra igen. Vi börjar fram. Vi börjar med nya displayen G8. För det tränade ögat så ser man att det är något annat här. Men det är en lite större display. Sen slängde vi på en annan frontpumper. Så vi kan kramas lite med träden i vinter. Ja, fast det gör vi inte. Vi låter dem vara. Ja. Sen går vi vidare. Då slänger vi på lite andra fotsteg. Ställer man sig på så känner man att det är lite annat. Det är fortfarande samma genomsläpp på snön och sådär. Men om inte annat så lite kralligare kändes det också. Och så är det ju tuffare när du är ute och åker. Ja. Och sen avslutar vi med en rejäl väska. Ja. Där du är med det mesta. Ja. Så det är det vi har gjort idag. Ja, det känns grymt. Och som ni förstår så börjar den här episoden gå mot sitt slut. Och jag vill ju ge dig ett stort tack Johan för att du har fått vara här nere i Östersund och montera de här grejerna. Och sen skickar vi även genom kameran ett stort tack till Henke som kommer att hjälpa oss att skruva ihop det här. Så se nu till att följa oss under vinter, kära tittare. På sociala medier som Instagram, Facebook, YouTube. Och även i vintern kommer vi vara mycket mer aktiva på TikTok också. Så häng med nu så har vi en bra vinter alla.